Eller? Jag Ja, men håller med. Så, det är väl bara för pausen. är herrarna redo för dagens briefing? Ja. Okej, efter morgondagens lyckade anfall mot flygbasen så är det dags för oss att följa upp det hela. Eftersom Blue 4 har spärrats från att använda flygbasen under dagen och dessutom inte riktigt har flygbränsle i Nellis till sina F-15s, så kommer de försöka flytta en massa flygbränsle från Indian Springs till Nellis. Vårt uppdrag är att hantera den konvoj som kommer att förflytta sig mellan de här två flygbaserna. Och uppdraget är som följer. Vision, det vill säga Fitter 3, du kommer att anfalla flygbasens luftvärn, det stationära mål, och försöka rensa vägen för oss. Airfix, Fitter 2, du får välja fritt mellan konvojen och luftvärnet beroende på hur det ser ut. Är det bekräftat, Erik? Jag hör inte något svar från Erik, så... Ja, det är uppfattat. Bra tystnad innebär medgivande. Och jag kommer fokusera uteslutande på konvojen. Eftersom vi kommer starta med 3-2-1 idag, så Vision startar först. Oj. Det är bara logiskt eftersom det är du som ska slå ut luftvärnet. Rensa. Så jag ska stänga här. Var lite tyst på helikoptrarna. Okej, den här konvojen, kommer den gå alltså längs vägen mot Las Vegas då? Var ja, den börjar borta vid Indian Springs, så den börjar precis vid flygbasen, så den kommer antagligen inte ha rört sig speciellt långt. Vårt första uppdrag kommer ju vara att försöka se till att vi ser vart konvojen befinner sig. Vi förväntar oss för övrigt att den här positionen kommer bli röjd när som helst. Vi har börjat evakuera den här positionen så att om fienden slår tillbaka mot den så kommer det inte att påverka våra operationer nämnvärt. Airfix klar att rulla. Oj, oj, vad ni är snabba. Jag blev så... De där helikoptrarna, jag hörde inte att min inte startade, så jag startade. Jag uppfattar att tjur är klar att rulla. Det är bara lugnt och avslappnande det här, så... I alla fall tills vidare. Ja, fortfarande flaggen uppe. Jag tänkte jag faktiskt att jag kan ägna mig åt lite... Ja, men jag rullar ut på banan, tror jag. Gör så.
Det är nu redo. Jag ska se, har vi bromsarna? Tror du har tänt navigationsljusen för att muntra upp? Just det, jag sa inte det här, men det kan vara värt. Om det skulle finnas behov av en andra bas så är Topapa Test Range flygbasen er reservflygbas. Den ligger, får se nu här, 4809A. Det är, den har en radio 4 också. Ni behöver inte oroa er för att inte hitta den. Den typ rakt norröver från den här basen. Vi kör till banan. Bekräftar. Då. Ja, då kör vi. Jag har fattat. Shooter tar banan. Perfect airborne. Jag fattar. Ställ upp. Shooter befinner sig just nu på maxmil. Jag har visuellt på Airfix. Shooter blickar mot brytpunkt 2 då. Vision? Ja. Vart är du på väg? Nu mot 2. Men jag vet inte, ni gick direkt.
norrut, verkar det som. Jag följde ettan. Hur kan du följa... Hur kan du... Nu följer jag tvåan. Jag vet inte, vad har ni lagt in på mig? Alltså, någonting måste ha blivit lite... fel med din kalibrering i sådana fall. Ja. Vi är på väg till sydöst. Vi ligger på kurs ungefär 095, typ, skulle jag vilja säga. Ja, nästan rakt österut nu. Jag tror att du inte designatade dig till Flight Lead Division. Men vad fan... Dock så vet jag inte hur... Där fick vi upp dem, ja, och du... Eller sagt, jag fick upp mina egna brytpunkter där, så jag ligger någorlunda rätt i alla fall. Jag är ju på väg åt ungefär samma håll. Alltså, ni kan inte mena rakt österut, okej, okay, sorry. Ja. Jo, men det stämmer. Alltså, ja, men jag tror att det har gått in sen, men jag vet inte. Vi ska ju till Indian Springs i alla fall, så. Ja. Jag bara hamnar lite snett. Du kan ju alltid använda F10-kartan för att kompensera. Jo, jag tittar på den nu. Det gör jag också. Jag har ju inte sett vilka waypoints du har lagt in. Har du gjort någon liten kurva in, så att säga? Nej, det är relativt raka spåret. Okej. Jag fick lägga sig i en kurva här och vänta tills lead seed tar täten. Ja, men du, okej. Okay. Det är så att vi ser. Jag ska bara kolla en grej. Ja, men jag är på väg. Hur får man fram den här linjalen? Det är den här, det är två streck med en pil åt varje håll längst upp i menyn där. Där är det, tack. Shuru tänker ta lite höjd så att Robot 75 får verka. Jag ska ställa in den också. Så. Jag kommer också sakta ner lite så att du får... Ja, men jag är mer som sidledare, alltså vi ligger nästan på... Tanken med att du skulle starta först var ju att du skulle ha åtminstone lite tid att rensa ut några av dem. Jag tycker vi håller oss till den taktiken. Ja, ni kan ju hålla er på det här utavstånd. Vi ska se om jag hittar något att skjuta på den som jag sitter. Som tumregel kommer dina mål inte att röra på sig. Nej, precis. Det är tur att det är god sikt, för min radarhöjdmätare fungerar inte. Riggarna är hårt slitna efter många hårda landningar. Ja. Alla hårda landningar! Ja, nu är jag målad. Yes, men jag skulle inte oroa mig så mycket över den saken. Basen, ta målet i sikte. Kollar om jag kan gå över. Jag har också Indian Springs i sikte. Och, ska vi se om jag funkar den här nu då. Jag ställer in B3 manuellt då. Slår över till ANS, slår över till RB71 eller 75.
Jag kommer som sagt påbörja spaningen efter konvojen och först försöka nedkämpa dess mobila försvar och om inte det är möjligt att försöka se till att konvojen står still. Vi förväntar oss att konvojen kommer att börja sprida ut sig lite. Fan, ni borde vara på precis bredvid mig någonstans. Det är vi också. Vi är förvånansvärt nära varandra. Det är bara det att jag tror att vi ligger på väldigt olika höjder. Vägen. Var fan är basen då? I slutet av vägen. Lite som regnbågen. Vad har du för höjd då? Min höjd är... Jag har glömt bort hur man läser den här skiten, men mellan 3 och 4 i alla fall. Jag tror att min höjd kan räknas i tusentals meter snarare än eller tusen. Never mind, jag kan inte läsa höjdmätaren. Vi nöjer oss med det. Alltså man ser ingenting i den här ökenhettan. Den långa mätaren visar minuter, den korta. Nej, men den långa visar 100 meter och den eller ja och den tjocka är väl eller vad fan är det, blind leder en blind mer eller mindre. Jag har flygbasen i sikte i alla fall. Ja, det ser jag. Nej, vet du vad jag inser nu? Jag tror inte jag... Satan. Vadå? Ja, nu har... Rifle. Glöm inte att fälla upp eller fälla fliken sen så att du kan skicka iväg fler robotar också. Jag tror jag ser rökspåret från din robot i alla fall. Jag har sköt på någonting. Jag går ut igen. Jag har uppfattat. Sen är min siktlinjesindikator helt uppfuckad. Jag har bilden långt upp i. Men det kan nog vara... Som ni sa att jag kanske... Om siktlinjesindikatorn känns uppfuckad, då är den nästan alltid så att... Ja, då har du misslyckats i uppstarten så att säga. Fan är de? Shooter har tally på någonting på vägen med robot. Shooter rifle. Det är min förhoppning att vad jag nu än har belyst på vägen kommer att bli en liten fin eldboll som kan vägleda andra till att hitta den. Alltså, det är inte lätt att se i det där siktet kan jag säga. Man ser ju inte ens prickar nästan. Men... Var är de på vägen i förhållande till den här dammen? Där har jag någonting förresten. Ja, du ser en stor jävla explosion där. Jag plockade en av konvojens luftvärnsfordon. Satan. Ja, en bränslekärra borta. Snyggt. Ah, fan. Var är den här då? Konvojen har stannat. På tal om det, stanna bara så länge som ni har robotar. Det är inte lönt att stanna här längre än så. Samma gäller egentligen också omladdningar. Det är inte direkt någon behöver oroa er för. Rifle. Jag ska bara hitta vägen i sökaren igen. Shooter rifle.
Mina två robotar är borta. Jag går över till automatkanonkapseln. Uppfattat. Splash! Jag plockade ett annat luftvärnsforum. Dock så vill jag rapportera till Vision att det finns gott om luftvärn att nedkämpa här omkring. Okej, ja. Mycket gott luftvärn att nedkämpa. Ska se om jag hittar någon. Shooter slår över till attack. Och... rifle. Kapslar. Wow, det var snyggt fluget. Ah, vad händer då? Nej. Los. Är allt okej, Airfix? Jajamän, vad jag vet. Jag satt där och tänkte på, fan vad bra den här flyger med asymmetrisk last. Jag har uppfattat. Hornet får man ju bråka som fan med. Tror du går in full fart Arkant-kapsel? Du nämnde någonting om att ladda om på något sätt. Jag tror jag har nog inte lärt mig att göra det. Nej, du jag sa att du inte skulle behöva ladda om. Rifle. Utan vi gör den skada vi kan och sen så är det RTB. Ja, det är låst på. Fuck. Jag ser om jag kan. Jag är dock lite förvånad över... Ah, nej. Ah, never mind. Jag fick RTB. Jag har uppfattat. Jag syns vad ni gör, släpp Atlant er. Jag ska se om jag hittar något mer att skjuta på. Alltså, det finns ju konvojen om du vill göra anställa mer skada där. Jag ser era skott. Den här styrningen, funkar den bara en viss tid eller? Alltså av hårkorset? Nej, det funkar tillbaka, väl tills du skjutit roboten, va? Aj, fan. Oj då. Jag blev nedskjuten. Jag vet inte varför den där buggen triggas av att jag blir nedskjuten. Den triggas av det i alla fall. Jag ska hoppa över till spectators. Så att jag ser vad härskapet gör. Jag blir du nedskjuten av det? Vulcans. Ah. Jag menar Vision. Man skulle kunna tro att det var Klingons, men Valkans kan ju vara lite kinkiga de med. Ja, nu har jag insett mitt fel här, nu ska jag försöka. Men det är ändå omöjligt att se någonting. Ja, men alltså mitt fel var ju att jag gick ju för lågt och nära med Arkant-kapseln. Jag borde ha hållit mitt avstånd. Men den här konvojens närskydd är inte speciellt trevligt. Oj. Vill du ha Vector tillbaka till Betty, Airfix? Nej, jag går på waypointsen så det är nog ingen fara. Okej. Okay. Nej.
Alltså, om jag får ge dig ett litet tips. Försök ta ut lite höjd istället. Och sen sitter du och liksom på glidarhöjd sitter och väljer ut vad du ska skjuta på. Men då har du också mycket lättare att se riktmärkena. Du kommer ju vara tvungen att försöka hitta riktmärken för vad du ska avlossa robotarna på. Till exempel att om du vet att målet är till exempel på vägen, då försöker du hitta i sökaren mål som ligger nära vägen. Ja, jag sticker upp. Så hög höjd är ju något av en fördel. Jag är inte nedskjuten än alltså. Jag skulle inte jinxa den grejen om jag var du. Jag vill ha ännu längre avstånd till basen. Jaha. Det är någon sån där grej du har gjort. Jag fick gå mot reservbas. Det finns lite väl mycket hål i Beatty just nu. Då, att gå mot reservbasen är att rekommendera. Vill du ha en vektor? 336 tror jag, men du får gärna... Din vektor är 336 till Tonopa. Alltså, hur fan kan jag se mål här? Om du vill ha någonting att mucka med så är det vektor 178. Nu ska jag hem till kaffet. Hoppas att någonting inte muckar med mig. Det är som att se på Lennart Hyland från 60-talet. Ja. Ingen kontrast alls. Ja, men jag tar... Du kan ju ändra till Black Hot till exempel, då blir det lite lättare att se. Ja, det har jag inte ställt in hur man gör. Ja, det är de här, det är den andra, vad är det, om det, man använder nu ett T1 så är den andra A1, A0. Ja, jag har inte mappat dem, jag visste inte vad det var för någonting. Nej, jag... Nu jag får avbryta, ska jag säga. Har vi där nere då? Alltså det beror ju på hur mycket bränsle du har också. Jag ligger på 80%. Airfix 302 för 26 km. Angels 4. Har du ett mål om där du vill leka med det? Jag ser vars nerskjut är. Jag tror jag går på samma mål. Den där... Alltså, målen nu är AAA, ser jag inte ens. Skjuter du två robotar samtidigt så kommer de gå på samma mål, ja. Airfix. Målet är nu 10 km vektor 312 högt. Du borde se om din klockan 2. Yes. Men du kanske inte vill mucka med honom. Dödligt flygplan det där. Nu ska vi se. Där, drag på där. Där. Drag på där. Han verkar hålla mycket högre hastighet än mig. Det är en B1, vad förväntar du dig? Ja. Avbryter. Klokt val. Tyckte det såg ut som en A10 först, men...
Nej, A10-erna, det finns Vision rifle. Jag försökte ju plocka in dig mot A10-er, men du vill inte bråka med dem. Nej. Då så, då ska vi se vad vi... Nere i öknen. Se vad vi får inte. Vad sa du? Nu ska vi se, 340. Jag håller på att följa din robot, Daniel. Ja, jag med. En krater, vad i helvete. Jag såg inte heller att den skulle ha träffat någonting av någon konstig anledning. Ja, men jag tror den låste på en krater. Det har varit för mycket... Kan det vara så att den låste på den robot du, eller den plats du avfyrade? Jag sköpade den. Ja, nej, och innan det. Nej, det första jag sköt på det var typ på plattan någonstans. Tror jag. Nej, alltså jag såg att den låste på någonting och då jag tryckte. Men jag tror den fick kontrast i en grop. Kanske det. Vektor till hemmabasen Airfix 344 för 80. Hur står Vision till med bränslet? Ett ögonblick, jag ska göra ett anfall till. Där så. Den är det. När Lisa satt in ett riktigt stort anfall mot Betty så kan det vara en idé att hålla sig därifrån. Beroende på om man vill mucka med A10 eller inte. Ja, nu är det kört. Är du träffad? Nej, jag fick låsning på. Ja, de skjuter som fan. Ja, då... Kört. Alltså som sagt. Nej, jag avbryter nu. Det här vapnet gillar jag inte. Men får ge mig en vektor till Connor på. Fan, då får vi göra lite undanmanöver. Du bara står och tar stryk. Börja med att flyg 305 för 90. Det finns en lite. Det är i alla fall den vektor jag rekommenderar. Sen så får du göra som du vill. 305. Ja, men tack. Du kan också försöka följa dina waypoints tillbaka till Betty och arbeta dig därifrån. Vad ska jag säga? Jag vet inte hur jag... Rak vektor till Tonopa är 325 för 163, men den kursen har vissa problem. Jag kan inte ge dig den kursen egentligen. Jag föreslår som sagt säg. Ja, men kör 300 för 80 då. Okej. Så skickar jag inte in dig i containern, även fast det vore lockande. Och jag vet inte hur sugen du är på att mucka med Warfogs, men det finns ett gäng runt Betty i alla fall. Okay. Det beror också lite på hur din bränslenivå är. Nej, jag vill inte mucka. Jag vill bara landa nu. Det är 70% kvar. Okej. Okay. Jag kollar så att du inte har läckage, för jag såg en massa spårljus träffade förut. Ja, det var några små träffar tror jag, men det såg ut att vara ganska max 20 mm om jag ser. Jag vet inte, jag verkar inte ha några större skador i alla fall. Den enda andra luft... från Linköping då. Den enda andra lufttrafik ni har att oroa er för är 4 stycken Vipers inne i containern. Men de kommer inte att ge er några bekymmer. Passerade precis våra UIs. Jag ska se. Ta något där uppe. Okej, ja, men det är ganska bra. Jag noterar att du inte följde kursen jag gav dig.
Jag ska se, vad har vi där för kurs? Pratar du med mig? Nej, ja, men du, okej. Okay. Daniel. Ja, men nu gör vi så här. Oj. 3.26. Du får göra som du vill. Ja, men jag låg på 310 ungefär. Du sa 305, va? Ja, det var, borde vara den kurs jag gav dig. Nu kommer den vara lite mer extrem. Du, som sagt, du gör som du vill. Aha, okej. Okay. Jag vet inte vart gränsen går där. Den är lite arbitrary, men jag all rättvisa så försökte jag ge dig en kurs bort därifrån. Ja, jo, absolut. Men det verkar bli... Han är inte ens i närheten av containern, ju. Ja. Containern är inte den där fyrkanten på kartan, den är mycket större. Ja, det har jag någonting där på sidan, ja. Jag borde... Jag vet att det finns en typ container på 4808A, men den container som jag har sett är större. Jag ser att han kör en overhead break också. Det stämmer. Vilken bana landar man här? Ja, det får du snacka med, det får du snacka med ATC om det är... Ta några bara traffic. Airfix landar bana 33. Ah, ja, Vision har i alla fall tur att Viper-planen inte är så där jättesugna på att diskutera dem aliens. Ja, det är lite surt att jag var den enda som blev nedskjuten hittills i alla fall. Men det får jag, där får jag skylla mig själv. Jag var slarvig. Ja, det hade varit bättre om det var... Det hade varit mer begripligt om det var jag. Nej, men alltså, du har ju fördelen i att många nyare spelare är så försiktiga att de inte genomför anfallet. Alltså, jag är ju arrogant. Jag har ju spelat DCS i över ett år. Jag är ju arrogant nog att tänka, men den här dykningen är inga problem. Och sen så blir man sprayad av ett gäng Vulcan-batterier, liksom. Ja. Vill ni att jag skriver en uppföljare till det här uppdraget förresten? Det får du gärna göra. Absolut. Så ni tycker det är kul att vara opfor? Ja, fan, det är ju... Alltså, Viggen är ju roligt. Ja. Men väldigt mysko. Alltså, vi som är svenskar har ju ändå en viss fördel i Viggen. Men när det kommer till att se vissa utländska kommentarer om Viggen så är det faktiskt väldigt, väldigt underhållande. Mm. Väldigt många av dem har ju laddat ner en engelsk cockpit till planet. Just det, jag ställde in den på Mirage, då borde jag testa den där. Jag har noterat att Airfix har tryckt landat på Tonapapp. Yes. Och Vision borde precis ha flugit över Pahuti. Ja, precis. Jag uppfattar. Det är det jag säger. Våra markstyrkor håller på att få lite brrrt. För er som är intresserade av vad som händer med Red Force stridsvagnar. Airfix is off the active. Det är långt dit. Det är ju det. Det var därför jag
försiktigt uppmuntrade folket att ha det försiktigt med bränslet. 3-3-4 för 60. Så inte allt för långt kvar i alla fall. Det är fix står i en trygg och fin i en hangar. TP-84 har också kommit tillbaka och är i ett stycke. Helikoptrarna är också på final stretch. Åh, Tonopa i sikte tror jag. Är det en enkelbana eller? Ja, det är en enkelbana. Då har jag den i sikte, då ska jag gå in till landet direkt. Den borde vara din klockan 12. Ja. Vektor 337. Mm. Nu din klockan 11. Fyra ground kills. 60 poäng. I'm the best. Bella. Daniel, jag tror att du är på väg åt fel håll. Fel bana, Daniel. Fel bana. Du ska 3-2-9. Fan, jag är inte framme här. Men... Fel bana. Men vad är... Alltså, tänkte från andra hållet, eller? Nej. 3-2-9. Du flyger på något reservfält. Ja, men då, det är en fråga om det var enkelbana. Vad fan? Det är en enkelbana. Men det där... Ja, fanns långt det är fel kvar. Enkelbana. Jag har ju till och med gett dig liksom... instruktion om vart du ska titta och allt. Är det den där andra svarta ansamlingen med... Ja, men där, nu ser jag någonting, vänta, jag ska se. Och du där, ligger fel. Ja. Din klocka. Ja, men nu. Ja, men nu har jag basen i sikte. Jag sa åt dig flera gånger! Ja, men jag måste ju titta banan ut. Banan har riktning... Jag måste ju titta ut på rutan. Så att du får gå... Ja, men jag får göra en överflygning först. Över den där overhead breaken. Ja, precis. Alltså, det fanns ju lite luft. Det luftvärn som finns kvar vid Betty håller på och är mycket otrevligt mot Warthog-planen. Mycket otrevligt indeed. Visserligen så fanns det en Seed Flight F-16 som var noga med att slå ut en hel del också, men... Den där A-10 ryker väldigt mycket, ska den göra det? Jag tror inte det. Jag tror att den ryker lite för mycket. Det blev en bra... Det blev en rätt hyfsad screenshot dock. Nästan som med den rykande i bakgrunden. Ja. Daniel verkar... Vision verkar... Alltså, Vision, du lever verkligen upp till ditt namn. Ja, det är så perfekt. Det är så perfekt. Och det är ju jag också. Jag dog ju för att jag var för angelägen att skjuta saker.
Jag var mest angelägen att bli av med robotarna så jag kunde åka hem. Överleva. Så du kunde åka hem och ställa modellen på hyllan? Ja, han var ju fikasugen, va? Hem till bullarna. Vision. En sak du kommer behöva se, det är två helikoptrar som kommer finnas längs med din anflygningsväg. Så att du håller koll på dem ungefär klockan ett. Okej, okay, alltså jag är lite koncentrerad nu. De är på vägen mot taxibanan. De är inte en fara för dig. Nej. Yes, en av våra Red 4 saker lyckades plocka en av A10:orna i alla fall så. Bara för att det verkar som att det faktum att Nellis inte fick skicka upp sina Eagles inte hindrade dem från att skicka upp allt annat. Så passande, helikopterna startade samtidigt som Daniel och nu landar de samtidigt som Daniel. Jag anar det här, men ska jag inte ropa hej? Nej. Du tror inte helikopterna kan landa? Den här banan är bredare, det känner jag redan nu. Det är bra ut. Ja, så det är 14 där parkerade. Det såg jag inte förut. Vi representerar ju Opfor, så flottan har lånat ut lite saker. Vi kör nere. För det. Yes, då är det bara att du svänger höger här och så parkerar du i hangaren närmast Airfix. Tog igen två robotar till skattebetalarna. Skattebetalarna hade ju betalat flygbränsle för att du skulle få skjuta dem. Vad gör du nu? Oj, satan! Är det sant? Alltså... Åh, gud. Bärgare hitåt! Det är så jävla pinsamt. Det är så jävla pinsamt. Var taxibanan för smal? Nej, jag börjar få... Alltså det är inte, det är ju någon jävla